Jag säger hej. Testar en gång till här då. Nej. Idag har man inte gjort någonting riktigt ännu. Blev hemma från jobbet blev jag idag. Inte bra, men vad gör man när man har jävligt ont i magen och inte kan knappt gå? Oh. Ja, som sagt. Det är ju mensvärken då. Men jag tycker det är lite konstigt igen att jag tar ju sprutan. P-sprutan alltså. Och då tycker jag att då ska inte jag ha något ont. Tar ju den var tredje månad där, det vill säga sådär. Och då tycker jag att jag inte ska ha något ont. Men jag får det ändå. Det är inte varje gång jag har ont heller. Oftast är det väl då månaden innan jag ska ta sprutan. För jag ska ju ta den nu den 18, utan det blir den 19, 19 på måndag. Jag ska ta den då. Så då brukar jag få lite ont början av månaden. Av månaden. Men annars har jag inte ont och så här. Och jag blöder inte heller. Det är så skönt. Och också därför jag tog sprutan också. För att jag hade så jäkla ont. Helt enkelt. Jag kunde inte göra någonting. Jag kunde knappt gå. Och så blev jag mycket hemma från jobbet då också på grund av att jag inte kunde gå. Så egentligen hade så jäkla ont. Visst kunde man ta tabletter som Iprem eller Iprensa eller var Alvedon eller någonting sånt där. Visst, det funkar väl till en viss del, men man hade ju ont ändå. Så då valde man ju stanna hemma i 2, 3, 4 dagar ungefär. Sen brukar det ju där gå över. Men det är ju så knepigt. Jag tycker att man inte ska ha ont fast man tar sprutan. Men egentligen vad jag sett på nätet och vad jag har fått för info där, så tydligen är väl många som får det i alla fall. Så nej, jag tycker det är väldigt knepigt helt enkelt. Så jag undrar om ni har några, ni som tar p-sprutan och vet vad jag pratar om. Har ni samma problem eller något liknande problem? Och om ni vill, skriv gärna ner i kommentarsfältet, för det skulle vara intressant att veta. Och era bästa tips och råd på hur man, ska man säga, lugnar ner magen eller får mindre ont. Själv så använder jag ju vetekudde. Man liksom värmer i mikron och lägger den på magen där man har ont då. Alltså, smärtan försvinner ju inte, så är det ju. Men den lindrar smärtan väldigt mycket. Men man kan ju inte direkt klistra fast den här vetekudden på magen och sen gå till jobbet. Det går ju inte, det är omöjligt. Fast man önskar att man kunde. Nej, så skriv vad ni, era tips då som sagt. Vad ni gör när ni har ont i magen på det här viset. Om ni, vad heter det, använder vetekudde eller om ni tar varma bad eller någonting. Det skulle vara roligt att få veta. Och så undrar jag om det finns några barnmorskor eller utbildade barnmorskor, utbildade sjuksköterskor som kan, eller neonatologer tror jag att det heter. Ja, man kanske uttalar ordet fel, men jag tror jag vet vad. Förhoppningsvis heter det. Så vet ni vad jag pratar om. Vi är jättegärna, ni som är neurologer, barnmorskor eller sjuksköterskor, ni som kan om just de sånt här, eller utbildade inom sånt här. Förklara för oss, mig, oss, de som har det här. Ta p-sprutan, varför, eller spiralen, eller om det är p-staven, eller vad det är. Varför får vi ont när vi inte har någon mens? Är det på grund av ägglossningen eller någonting annat? Ge era bästa svar till oss. Det skulle vara så extremt intressant att få veta helt enkelt. För när jag söker på nätet, ja, då kommer det här 177 vårdsidan där. Som jag kallar röda sidan, för sidan är ju lite så här röd i bakgrunden och så.
Det står bara ju information om själva sprutan och vad den innehåller och biverkningar på det här viset, men det står ju liksom ingenting om varför. Så det skulle vara intressant att veta. Nej, men det var ju det jag har att säga idag. Och förhoppningsvis, skriv ner gärna, gilla, skriv ner i kommentarfälten nedanför. Så som sagt, jag har sagt det 3-4 gånger nu säkerligen, men jag är lite trött. Har inte fått sova någonting i natt. Vissa har sovit, men inte så jättemycket på grund av smärtorna. Men, gått upp och varvat och gått på toa bara för det. Men det är inte roligt. Men som sagt, skriv gärna nedanför. Och håll en god ton. Som sagt, liksom, vill ni inte ha några elaka kommentarer eller någonting sånt där, håll en god ton. Jag vet, förhoppningsvis är det så, för sådana där kommentarer, elaka kommentarer och sånt, jag tar ju bort det i alla fall. Men det är drygt att få göra det. Jag har inte fått det hittills i alla fall. Det är jag glad för, det är jag tacksam för. Men som sagt, som jag sa tidigare, är det fler som tar p-sprutan eller andra preventivmedel och har samma problem som jag, eller likadana, liknande problem som jag, skriv ner för om ni vill. Utbildade barnmorskor och sjuksköterskor och neurolog, om ni har den vetande eller kunskapen just om menssmärtor fast man tar p-sprutan eller vad det nu är, förklara för oss varför. Skulle vara intressant att veta. Så tack så jättemycket för just den här gången, och jag vet att det var ett tag sedan jag la upp en video nu, men nu kommer det här upp istället då. Lite tjejsnack typ. Ja, som sagt, killar är jättegärna välkommen att svara också om de kan någonting och sånt där. Jag vet att det finns manliga neurologer och manliga sjuksköterskor och barnmorskor, så ni får jättegärna svara också om ni kan. Som sagt, håll en god ton bara så är jag jättenöjd. Ja, så får vi, förhoppningsvis så kommer det mer videos upp lite längre fram då. Jag har några Sims-videos på G, men det är väl lite redigering som tar tid. Jag ber om ursäkt för det, men som sagt, det är som det tar sin lilla tid. Och det är det att jag ska göra och spela in och redigera en, att jag bygger, ska man säga, min lägenhet. Antingen så bygger jag min lägenhet i Sims som man ser ut idag. Eller så bygger jag min lägenhet som man också ser ut som idag, fast med min dröminredning, om man säger så. Sådana inredning som jag skulle jättegärna vilja ha. Och skulle se jättesnyggt ut i min lägenhet, om man säger så, fast via Sims då. Det var en bra idé. Skriv gärna nere för i kommentarfältet om det också, om ni skulle vilja se någon sån video. Så får vi ses längre fram då. Och får hoppas på att våren och sommaren kommer snart också. Åh, längtar, det har kommit så mycket snö nu så jag har tröttnat på det. Ja, det hoppas jag på. Så man kan ut och gå längre och spela Pokémon Go. Och förhoppningsvis har jag hört rykten om Harry Potter Go ska komma ut också. Förhoppningsvis så kommer det ut i maj, juni. Och då blir det nog att fixa den appen på telefon och gå ut och testa den också. Då kommer jag säkerligen spela in någonting med dig, ja. Så jag har några videor inplanerade. Men när det kommer, det är en annan fråga. Så för idag så säger vi hej då och hoppas ni alla får en fortsatt trevlig dag. Och trots kylan och snön så hoppas ni får en trevlig dag och eftermiddag och kväll, vad ni än har. Så hej då.